Jessica Wahlgrens dystra besked med maken Magnus Norman. Vi träffar aldrig. Jessica Wahlgren och tennisproffset Magnus Norman har nu varit gifta i ett år. Makarna har ett hektiskt schema där tiden knappt räcker till. Nu kommer hon med ett dystert besked. Vi träffar aldrig våra föräldrar, säger hon i sin podd. Jessica Wahlgren, 48, var gift med skådespelaren Linus Wahlgren, som hon har två barn med. Kärlekssagan mellan dem höll dock inte för evigt och sedan ett år tillbaka är hon nu gift med tennisproffset Magnus Norman, 46. De sa ja till varandra i juni 2022 i en fullsatt Vädra kyrka i Norrtälje. Jessica Wahlgren och makens hektiska sommarschema. Sedan dess att Jessica och Magnus fann kärleken i varandra har mycket hänt. Förutom bröllopet så har de även köpt ett hus där de delar vardagen tillsammans. Inför sommaren så var hänt på plats under premiären av Show Business på Jiddisch av Sara Sommerfeld. Då berättade Jessica om den hektiska sommaren som paret hade framför sig. Ja, men vi har en ganska busy sommar. Det är tennis i Båstad. Det är ettårig bröllopsdagsresa som är en överraskning. Sedan är det barnen till Marbella och ja, du vet, det är väldigt mycket, men väldigt mycket kul, sa hon då till Hänt. Jessica Wahlgrens avslöjande om relationen med föräldrarna. Nu börjar sommaren lida mot sitt slut. Utöver Jessica Wahlgrens redan hektiska sommarschema så driver hon även podcasten Jessica Hanna, å andra sidan tillsammans med vännen Hanna Hedlund. I det senaste avsnittet avslöjar Jessica något dystert. Nämligen hur hennes och Magnus hektiska scheman tråkigt nog har stått i vägen när det kommer till kontakten med deras föräldrar, då tiden inte räcker till för att träffa dem. Mina föräldrar bor ju kvar i Blekinge, hans föräldrar bor kvar i Filipstad. Vilket gör att vi träffar ju aldrig våra föräldrar nästan, för att man har ett sånt busy schema liksom, säger Jessica i podden. Hon fortsätter med att förklara att paret nyligen lyckligtvis lyckades få till en träff, då de passade på att hälsa på i samma veva som de firade en väns födelsedag och såg en av Benjamin Ingrossos spelningar. Så att det var jättemysigt, vi åkte dit och käkade lunch för att sedan ta oss vidare, säger Jessica Wahlgren i podden.